また飛ばしました。Så kan man greppa ner beroende på hur. Nu såg jag. Tittar så på bollen. Och så där är inget bra då att de Det där är ju klockan. Du ligger. Nu står det ju fan så mycket bättre slag alltså. Duttar du in då? Vad säger du? Drar du in i den här där du stuttar ut? Nej, den har stuttat sig. Där ja. Där var jag. Där var jag. Fairway, rakt upp. Vad var det? Vad var rakt upp? Rakt upp. Hur då? Visa. Där har du.
får ju förstå. Ah, oh, fan. Ah, vad dåligt. Nej, fan. Nej, fan. Nej, fan gör jag? Nej, vad dåligt. Hur går det framme? Nej. Oh!